Så här går en skilsmässa till. Fyll i en blankett på domstol.se. Välj rätt. Det finns en blankett om ni är överens och en annan om ni inte är överens. Bifoga personbevis som du beställer på skatteverket.se. Skicka ansökan till tingsrätten. Du hittar närmaste på domstol.se. Om ni har barn under 16 år som bor hemma, eller om en av er motsätter sig skilsmässan, har ni alltid rätt till betänketid på minst sex månader och högst ett år. Tingsrätten beslutar om betänketiden. Om ni har barn och inte är överens om vårdnaden är det tingsrätten som beslutar om detta. Men innan tvisten går till domstol kan ni som föräldrar få samarbetssamtal och familjerådgivning hos kommunen. Om ni fortfarande vill skilja er efter betänketiden måste ni begära så kallad fullföljd hos tingsrätten. Detta ska ni göra inom ett år från det att betänketiden började. Om det inte sker är ni fortfarande gifta. Skilsmässan är klar när domen har gått igenom i tingsrätten. Tingsrätten skickar då ett meddelande till Skatteverket som registrerar den. Om du vill ha ett intyg kan du begära ett så kallat laga kraftbeslut från tingsrätten. När skilsmässan är klar ska ni skriva ett bodelningsavtal där ni delar upp egendomen mellan er. Ofta kräver banken ett skriftligt bodelningsavtal för att ni, var och en för sig, ska ha möjligheten att ta nya bolån. Det finns ingen generell blankett för ett bodelningsavtal och ni väljer själva om ni vill registrera den hos Skatteverket eller inte. Om ni vill ha hjälp med detta kan det vara bra att vända sig till en jurist.